hypotes är att alla, precis alla som gör intryck får utstå näthat. Om du inte är näthatad så finns du inte i allmänhetens medvetande. En observation som stödjer den här hypotesen är att jag får utstå ganska lite näthat. Karl-Ove Knausgård får utstå betydligt mer näthat. Och Sara Larsson får utstå ganska så rejält med ganska så allvarligt näthat. Knausgård är som bekant författare och Sara Larsson är tydligen musiker. Jag har ingen aning. Jag känner till henne för att folk skickar konstiga texter till mig som hon är upphovsman till. Så för mig är hon känd som någon som säger sig hata män. Helt okej för min del. Jag har vant mig att tillhöra en föraktad grupp av människor. Eftersom det ändå inte finns någonting jag kan göra åt det så har jag lärt mig att istället tycka synd om de som hatar. Alltså inte bara det som trakasserar Larsson, utan även Larsson själv, eftersom hon enligt egen utsaga är en av de som hatar. Hon hatar män. Och jag tror inte Sara Larsson har någon möjlighet att slippa näthatet genom att hålla sig till musiken och undvika sina korkade utspel. Enligt samma logik skulle ju Knausgård redan vara befriad från näthatet, eftersom han faktiskt inte ägnar sig åt att uttrycka något hat. Larssons situation kanske vore mer skonsam, men alla som gör intryck blir näthatade. Dessutom så skulle inte jag veta vem Sara Larsson är om hon inte vore kontroversiell. Det är inte så att jag sitter med spänning och väntar på en ny generation musiker för att jag har tröttnat på att lyssna på Yes, Queen, Kansas eller Pink Floyd. Jag kan alltså inte riktigt acceptera den konkurrerande hypotesen att Sara Larsson får utstå näthat bara för att hon är kvinna. Enligt den logiken skulle alla kända kvinnor vara lika drabbade, oavsett om de säger sig hata män, hata invandrare, hata homosexuella eller vad det nu må vara. Att näthatens intensitet låter sig styras av vad man häver ur sig på nätet falsifierar den analysen. Också att även män drabbas av hat falsifierar den analysen. Om det vore upp till mig så skulle Sara Larssons utspel bemötas med sakliga argument. Men det faktum att internet är fullproppat av idioter, det drabbar oss alla. Knausgårds brott är förmodligen snarare att hans böcker inte lever upp till det uppfostrande ansvar som förr låg hos föräldrar men som idag ligger på populärkulturen. Populärkultur ska nämligen föregå med gott exempel. En hypotes som jag anser har stöd i att folk helt plötsligt börjar bry sig om E.L. James bok 50 Shades of Grey. Den upprör för att det är en dålig barnvakt, inte för att den är skriven av en kvinna.